Lotte Jones från Malmö. Det var så roligt när du sa, jag ska med på den där hälsoresan. Det var ingenting att tveka på. Hon bara sa på två röda, jag ska med, sa hon. Nu har du varit här nästan hela veckan. Jag åker hem imorgon. Hur känns det? Hur har veckan varit? Veckan har varit helt fantastisk. Det var som jag sa tidigare, underbart är kort, alldeles för kort. Och jag måste bara säga en sak, och det är inte som jag ska få något stort betyg, men bättre proffs till att hålla kurser än du. Det är svårt att hålla, det måste jag säga. Helt otroligt. Och jag har varit runt om i världen och hållit kurser själv, sett och hört folk, anställt folk som skulle hålla kurser. Get about it. Tack snälla. Jag menar det, utan hela mitt hjärta. Tack snälla. Underbart. Och det har ju varit fantastiskt att ha dig här. Vad känner du den här veckan? Är det någonting du kan ta med dig hem? Någonting som kommer påverka i livet? Jag menar att jag ska aldrig stå stilla, utan jag ska fortsätta röra på mig. Det tar du med dig? Ja, det tar jag med mig. För jag märker när jag har stått stilla, det har inte varit så bra för mig. Så därför måste jag ut och flänga och fara och röra på mig. Men jag måste säga, jag är helt förundrad att denna kvinna, du är ett energiknippe utan dess like. Jag brukar vara om du har cellkanin, men jag har mött min överkvinna. Hon är helt makalös. Och jag vill passa på att tacka dig, Lotte, också. För du har ju varit vår spanska guide här under veckan. Det har varit ovärderligt att ha haft en spansktalande Lotte här. Det har vi haft mycket glädje av. Så stort, stort tack för det, Lotte. Tack själv för att jag fick praktisera min spanska. Som jag sa till poliserna i Barcelona idag. Jag pratar inte så bra, jag tycker du pratar fantastiskt. Ja. Åh, herregud, sa jag. Då kan jag stanna längre. Det tycker jag du ska göra, Lotte. Vi åker fler gånger. Det kan du tro. Det är inte det första, men absolut inte sista. Every year. Thank you. Tack snälla, Lotte. Ta bort en del.